Okej då, som ni ser, välkommen till en ny film. Idag måste jag presentera mig med GoPro. Våran kamera här har lagt av totalt. Fungerigt. Försöker starta men det går inte, jag vet inte vad som har hänt. Gammal, han är typ från 2012 var vi filmade med den här. Så jag blir bara med GoPro'n idag. Som ni ser, pölen vi är ute i. Just nu här är gode lite vatten som vi ser. Vi har ju haft efter nå. Vi ska gå ut i en större del som ligger här borta. Men just nu provar vi bara den här lilla, vad heter det? Den lilla vattendraget här. Åh, helvete Ville, lugn nu Ville. Okej, då som ni ser här, jag kommer köra med den här spinnar. Gammal spinnare, jag säger det är färg bort och allt. Han ska få kriga idag med mig. De andra kör med en svart, helt svart. Ville kör med en sån här klassisk orange. Jag vet inte, ganska vanlig. Nu ska jag försöka få någon fisk. Nu! Vad är det för nu? Det var en jävla stor abborre det där. Okej, first fish of the day. Hur många kast har vi hunnit snöra här? Vi har typ hunnit snöra 3 kast. Vi har haft efter varenda kast. Isak har också på nu. Han står en bit bort där borta. Jävligt fin sjö det här alltså. Det är riktigt mysigt. Ja, vackert. Nu kommer Isak upp med sin första abborre. Det är ju också fisk, för fan. Du har en större abborre du. Än den förra. Ja, vi ska försöka nöta upp. Jag tror det är mycket abborre i den här pölen. Jag tror det kan finnas här också. Så om vi har tur med oss och får något sånt. Jag hade fan på någon den där gången. Jag har ju på baken. Har jag? Ja, jag ser det. Jag fick han! Det här är störst för fan. 2 kilos. Vad vet vi om pölen hittills? Verkar sluta ganska mycket så man kan, jag kan tänka mig att det är goda djupt i mitten av pölen. Men annars har det varit goda grund här borta. Nu ska vi fortsätta gå efter land här. Man ser tydliga tecken på att det har varit mer vatten här tidigare i år. Torkar någon och torkar ut en del av vattennivån. Som ni ser, det är sjukt fina åsar att gå på här. Sjön här nere. Gammal skog. På vägen hit hade vi bara upp. Vi hade upp typ 2 tjäderkullar. Bara på vägen hit. Goda långt från. Det är goda långt från bebonad. Om vi säger så. Ja, får se. Satan. Ljudlöst och allt. Okej, Isak. Har du något att säga till tittarna idag? Nej. Ville, har du något att säga till tittarna idag? Bäst ni gillar klippet. Det var bra sagt faktiskt. Nej, var ju inte heller så dåligt att säga. Då känner sig tittarna mer välkomna. Ja. Okej, vi har kommit till det stadiet där Villes och Isaks trötthet har slagit in. Isak, han har badat henne. Ville har kastat pinnar på Isak och Isak har gjort detsamma. Nu står Ville och laddar upp henne för ännu en attack. Och jag har plums i nästan. Och helvete, fisket går åt helvete. Isak är typ fisken i pölen just nu. Han har skrämt alla fiskar över på, upp på land. Vad kan vi säga om dagen hittills, Ville? Vad vi kan säga? Stå dina. Jag vet, vad kan vi säga riktigt inte. Kolla vad han gjorde. Och Isak kastade pinnar. Ja, men det är jävla vackert här. Ja, det är fint. Det är fin utsikt. Vi har gamla träd. Den där tallen där är minst 300 år. Som ni ser, trädhöjna har stått här hela livet. Jag har inte rört som fena. Han har stått på samma plats hela livet. Det tycker jag är coolt. Det här trädet dock, jag har inte legat här hela livet. Det kom till igår. Ja. Samtidigt du står på. Vad? Med trädet. Oj, här är en trädet. Ursäkta mig, Mr. Tree. Himlar vad slirkig. Han gör kör vid linan. Fick just dagens största abborre. Just ute det här trädet som ligger här nere i vattnet. Ganska fina abborre. Oj, jävlar. Nu fick jag en. Snabb release på han. Får du nå där borta, Ville? Nej. Nå, jag vet, alla får det. Bett från Sweden. Som är här i luften.
Isak är immun mot dem, men helvete vad de bits. De är jävlat säkert en millimeter långa. Åh, nu har jag nog Isak. Ja, borrarna verkar ha hög population i den här sjön. Eller träsk, eller jag vet inte fan. Böle. Jag också nu. Oj vad mycket jag hade efter. Ja, det är skitmycket fisk här. Snygg release. Jag hade efter typ 30 av båda. Nej men, typ för överdriva typ 6 stycken. Går det bra? Nu hade jag på en. Nu har jag ju en fin abborre här. Satan, nu krigar det abborre. Här är nu för fan en av de största idag. Titta. Satan vad rädd jag varit. Jag hade ju jävlat veva in det som gick. Fan, nu är vi typ inne på abborre nummer 15 i den här pölen. Sizen dock. Nu har jag på mig god och fin, tror jag. Ja. Här är nog den största idag. Stora ögon. Nu. Han krigar den här. Han krigar en fin. Fin perch. Här är störst idag. Eller inbillar jag mig. Titta på firren. Nu har vi då anlänt ut till, som ni ser, en gammal eldstad här. Väldigt oanvänt på senare dagar. Nu har vi anlänt ut till den här delen som för ihop bägge pölarna. Hej, nu är fan stört idag. Nu skojar jag inte. Verkar bara vara abborre vi får idag. Vad hände Isak? Jag kastade upp i träd. En orange abborre. Va? Vi abborre gas i botten i hajnpölen. Jag har lagt napp hela tiden efter den här kanten. Aj. Okej då, fiskelyckan just nu för oss. Ja. Fisketiden för oss har tagit slut nu. Vi känner fiskelycka. Han får gärna komma i nästa film, för han har inte varit med oss idag. Vi har fått en del fiskar, men alldeles för smått för våran smak. Men vi har naturupplevelsen, han var viktigast idag, för han var jävligt vacker, som ni ser. Den har varit en blåval. Ja, vad säger man då innan man avslutar en video, Ville? In och... Nej. Prenumerera, gilla video. Gilla, kommentera. Ja. Följ oss på Instagram, TwoHunters, William Lundgren, Isak Salomonsson, Jonte Salomonsson. Jävel min video. Invalido Gaming, shoutout. Ja, men, vi hörs. Åh, jävla Kai. Lugn.